Järnvägspodden. Hej och välkomna till en ny säsong av Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen, med mig Ulf Karlsson. Och med mig Staffan Sporre. I det här första avsnittet för 2024 så ska vi prata med Christian Ljungdahl, vi pratar med Christian Ljungdahl som ansvarade för den här utvärderingen som gjordes av införandet av MPK. Eller om vi ska vara noga då, så är det ju arbetssätten och systemen som projektet MPK har tagit fram som infördes under förra året. Christians rapport kom i november och nu i januari så har ju även Transportstyrelsen gett sin bild av införandet. Så vi tänkte väl att det ligger helt i tiden nu då, att snöa in på ett ämne som har gått från att vara rykande hett till, ja, inte iskallt kanske, men i alla fall hanterbart svalt. Och så kommer vi såklart att krydda den här intrikata inriktningsplaneringen för det här avsnittet med lite nyheter och funderingar. Handen på hjärtat, det finns rätt många saker som vi kanske borde prata mer om en vinter som den här. Kanske skulle vi kunna ge lite inspiration till någon som vill kallprata tåg och järnväg med sin granne eller något annat så. För det har ju varit en rätt tuff period på flera sätt. Ja, verkligen. Och vi kommer väl återkomma till några av dem i slutet. Men vi får se vilka spår vi växlar in på. Nu är det i alla fall klart för avgång. Och jag inleder min vana trogen med varmt välkommen till Järnvägspodden, Christian Ljungdahl. Tack så mycket. Om det är någon utav lyssnarna här nu som till äventyrs inte känner dig, Christian, kan du bara ge oss en kort presentation av vem det är vi har med oss så här årspremiären 2024? Ja, Christian Ljungdahl heter jag. Jag jobbar alltså på VO Trafik under Anna Eriksson och har gjort det nu ett antal månader. Och dessförinnan har jag varit 5 år på Trafikverket, bland annat ansvarig för Ostlänken och sen i nya stambanor och så. Dessförinnan en karriär inom konsultbranschen på Sweco i olika linje- och projektchefsroller kan man säga. Gedigen bakgrund i vanlig ordning med våra gäster. Vi ska ju prata utvärderingen av MPK med dig och först och främst så tänkte vi be dig påminna oss och lyssnarna vad syftet var med utvärderingen av MPK. Och det ska vi vara tydliga med också då på en gång. Det gäller ju införandet av MPK, det vill säga från 2019 och fram. Projektet pågick längre än så. Ja, det gäller ju från 2019 och sen kan man ju säga att själva införandet det var ju under den sista delen av den där perioden, alltså under 2021 och 22 då kan man säga. Men det är just perioden MPK start från 2019. Och syftet var, och det är viktigt att ställa sig den frågan, det var verkligen att dra lärdomar. Att ha någonting som vi kan alltså ställa oss frågan, när vi driver liknande projekt framåt, vad ska vi tänka då på då med de erfarenheter som vi har av det här? Så den frågan är väldigt relevant tycker jag. Men hur la du upp det här arbetet då? Och vilka var det du har pratat med för att få in olika perspektiv för att få ett lärande? Jag tror att jag efterträdde ju Charlotte Hartelius som jobbade med det här. Men jag tror att vi i ett första steg pratade med 80 personer. Och det var internt, olika användargrupper och projektet och ledningspersoner i Trafikverket och ungefär samma grupper fast utanför då hos operatörer och entreprenörer och främst då. Och de intervjuerna gav ju det gav ju det här utifrån perspektivet, användarperspektivet, väldigt mycket hur det uppfattades. Men det räcker ju inte om man liksom verkligen vill förstå vad som har hänt och vad som hände. Och då var den andra delen, det var att gå igenom styrgruppsprotokoll, se det liksom inifrån och ut från projektperspektivet. Och då läste jag mycket styrgruppsprotokoll och underlag och sådana saker. Pratade en del med projektledande personer historiskt och så. Och det där tillsammans, alla intervjuerna och genomgång av protokoll och så, det gav ju en ganska bra bild av vad som hade hänt då, hur det hade gått och själva tågordningen och sådana saker då. Och efter det så gäller det att klustra vad var problemen då och göra någon form av det man kallar för rotorsaksanalys, och den går ju till så att först försöker man definiera ett huvudproblem och sen de direkta orsakerna, bakomliggande orsakerna. Och när man har gjort de här två stegen, då kommer just ett rekommendationsavsnitt då. Väldigt givande och inspirerande för mig personligen också att få prata med så många människor som såg samma sak fast från olika perspektiv. Så att jag kände väl att när jag hade gjort det så hade jag, då hade jag en ganska bra grund att stå på. Var det lätt att få in synpunkter? Det är kanske en dum fråga i det läge som var. Du kanske mer var som ett, som att säga, jourhavande MPK-stöd. Ja, men det var lätt. Det var lätt att få in synpunkter som svar på frågan. Ja. Och det är klart att det kan ju finnas olika skäl varför det blir det du säger, den funktionen där lite.
uppgiften. Men framförallt hos många var det nog en vilja, en genuin vilja att tala om ganska konstruktivt hur man hade uppfattat det. Inte så mycket, inte mycket svartmålning och sådana saker. Och det uppskattade jag väldigt mycket, så att det var lätt på det sättet. Sen var det ju utmanande att lyssna på många historier. Och då, när man gör det, så när jag gjorde det, då inser jag eller man då att det här påverkade verkligen många människor djupt. Alltså inte bara just användarsidan där och då som upplevde buggar och störningar, utan även människor, alla som hade jobbat i projektledning och så till exempel. Våra slutkunder och sådana saker, de effekter hade på kundleveranser. Samtidigt en förståelse också för att det här var ett svårt projekt att driva, det får jag säga också. Mm, och vem tycker du borde läsa rapporten då, som utvärderingen mynnar ut i? Jag har försökt vara noga med att förklara liksom vem är egentligen mottagaren utav det hela. Vem är det som liksom kan göra skillnad om man tar till sig det hela? Det, då ska man nog inte ducka för att säga att det är naturligtvis ledningsnivåerna, alltså Trafikverkets ledningsnivå och VO Trafiks ledningsnivå främst naturligtvis. Det är ju där liksom ansvaret finns, för att många av de saker som slutligen kommer i rekommendationerna, det är beskrivna i ett, vad ska jag säga, i någon form av projektperspektiv. Men rekommendationerna handlar väldigt mycket om att fatta beslut som handlar om strukturer för hur vi driver projekt och hur vi skapar förutsättningar för att kunna driva den här typen av projekt som alltså är ytterligt komplexa. Va? Så att jag skulle säga att främst, vad kallar man det för, primär målgrupp, ledningsgrupperna inom Trafikverket och VO Trafik. Men sen också naturligtvis så som en projektstyrgrupper i olika projekt. Jag hoppas att det beskrivs så att det ska finnas ett läsvärde för den typen av grupper också. Ja, men så den har ett läsvärde för andra inom järnvägen då, än de som har varit direkt involverade i NPK och trafikplanering då? Delvis har den det, för om du ställer frågan andra utöver de grupper jag just sa. Det är klart att det finns ju många mjuka delar som handlar just om komplexitet i ett projekt, hur man liksom ska få hjälp att greppa det här i ett tidigt skede. Och det är klart att det spelar ju ingen roll om det handlar om att bygga en västlänk eller ostlänk eller ett NPK eller ett lönesystem och så vidare. Så att de delarna är ju naturligtvis generella. Du nämnde lite om att du hade gjort de här rotorsaksanalyserna, men om vi kommer tillbaka till den frågan lite, vad var dina viktigaste slutsatser? Vad kom att liksom orsaka de utmaningar som många i branschen kom att stå inför, både inför och efter införandet? Då måste man ju säga det uppenbara, naturligtvis det som alla såg. Så här får man verkligen skilja på det som är direkta orsaker och det som är bakomliggande orsaker. Men det uppenbara, det är väl det som alla upplevde, att det var naturligtvis en prestandabrist och sen en mängd buggar som inte någon hade räknat med. Men sen också att utbildningen som också var tänkt och själva rankingen av olika arbetssätt och utarbetarna av dem, de var ju tyvärr inte riktigt på plats. De var ju inte på plats eller hade inte hunnit mejslas fram. Och det var ju liksom mycket de direkta orsakerna, och sen finns det ett batteri av bakomliggande saker. Men det jag tycker är viktigt att säga då, att det här kan man säga, de här sakerna jag sa, det förstärktes ju utav att det blev en tidspress under främst sista året där projektet hade haft en innehållsskuld på grund av resursbrist och så hade ju den skjutits fram i tiden, och till slut var det ju så att mycket ställdes på sin spets och allt skulle göras samtidigt. Och då så blev det naturligtvis så att det blev en sån prioritering att de akuta sakerna som buggrättning och sådana saker, det gjordes. Men sen blev det mer strukturella saker som utbildning och sånt där som tyvärr då blev lidande. Och då kan man säga så att det här rotorsaksanalysen, den går ytterligare en nivå bakom det jag just pratade om då, liksom bakomliggande saker. Och sen då kommer de här rekommendationerna då, som man kan säga att det är strategiska åtgärder som gör att ett projekt ska kunna drivas. Svara på frågan, hur ska vi kunna driva ett projekt, våra projekt, liknande projekt, utan att de liksom hamnar i samma situation igen då, från ax till limpa? Ja, jag tycker ju själv att det här blev en både ärlig och väldigt transparent utvärdering. Så jag blev lite nyfiken ändå igen då på hur det var att arbeta med den under tiden, under resans gång. Så, alltså, kände du någonstans på vägen att det här blir för jobbigt, lite för känsligt, lite som att peta i ett öppet sår, eftersom det pågick för fullt? Nej,
Nej, det jag förstår vad du menar. Men eftersom syftet var framåtblickande och lärande, och det var väldigt mycket syfte på vad, inte så mycket vem gjorde vad och vem sa och vem borde ha gjort annorlunda och sådana där saker, utan det var verkligen vadet och syftet. Och det hjälpte ju mig då när man liksom, man kom ju lite sådana där funderingar ibland då, att jag fick påminna mig om vad verkligen syftet var. Men jag kan säga så här, det, när man jobbar med, eller när jag jobbade med det, kändes verkligen som ett stort ansvar, eftersom det hade påverkat och påverkar så många människor. Alltså det är verkligen, det är liksom alla som är användare, alla våra kunder, projektet själv och så vidare. Så snarare det liksom, att vikten att verkligen göra det här seriöst, ärligt och transparent då. Men inte känsligt på det sättet som jag tror du var ute efter, men lite ansvarstyngande skulle jag säga. Och i slutet av förra året då så presenterade du ju utvärderingen både internt och externt. Hur har det varit och vilka reaktioner har du mötts av? Och fanns det skillnader, liksom, eller fanns det, jag gissar att det finns, men vilka skillnader fanns mellan interna och externa reaktioner? Ja, alltså till början tycker jag väl att reaktionerna generellt, det har ju mest blivit internt, en del externt också. Men det har varit konstruktiva, ganska ödmjuk ett mottagande från både... Ja, alltså det har både varit i Trafikverkets ledningsgrupp och VO-trafiks ledning och så vidare. Va? Det har inte liksom varit något ifrågasättande eller något sånt där, utan mycket frågor och samtidigt ganska mycket framåtblickande där. Så att jag får säga att jag upplever att det har tagits emot väl och att man inte duckar för att det finns ett jobb att göra på ledningsnivå för att vi liksom ska klara, alltså vi har ju utmaningar framför oss i många stora projekt, komplexa projekt på trafikplaneringssidan och så vidare. Va? Tittar man externt, de reaktioner som var ungefär så här, det var ett bra seriöst arbete, lite mer avvaktande dock, man kanske har lite annat perspektiv än det interna, och ibland dimper in mejl också från frågor från medarbetare som är intresserade, vad menade du med det där i utredningen och så vidare, och så vill du spela in egna erfarenheter själva, och då, det tyder på att man skapat ett läsvärde i alla fall för många. Så det hände fortfarande då, flera månader efteråt. Jag blir också lite nyfiken på om det fanns ett mått av vad var det vi sa i reaktionerna? Nej, det tycker inte jag. Och jag tror att det har att göra med att många inser att det här har varit och det är svårt, den här typen av projekt. Riktigt svårt. Och att det inte finns några enkla lösningar för att landa 100,0% rätt och så. Så jag tycker inte det har varit några efterklokhetsfasoner och människor som säger att de sa det här från början. Vad skönt! Ja, om det här är skönt, det vet jag inte. Men efter att vi, eller du Christian, då var klar med den här utvärderingen, så har ju också Transportstyrelsen hunnit komma med en rapport. Och vi utgår från att du har läst den. Hur skulle du säga att den överensstämmer med vår rapport eller vår utvärdering? Den, i de delar som är jämförbara så tycker jag att den överensstämmer. Sen lägger ju de upp det från sitt perspektiv och de sätter upp en lite annan struktur på det hela. Men, och det utgår ju från säkerheten hela tiden det de pratar om. Och de pratar bara om att de, alltså olika problemområden de konstaterar. De går ju inte bakåt och gör någon rotorsaksanalys, utan det överlåter de till oss, och de kommer inte med färdiga rekommendationer utan de kommer med ett föreläggande då, va? Men på de områden som är jämförbara, till exempel med utbildning, kompetensutveckling och sådana saker, så är det ju, innebörden är ju samma sak. Sen går de djupare på säkerhetsområdet, och det var en medveten avgränsning vi gjorde i vår rapport, att eftersom det här från Transportstyrelsen skulle komma så låg jag lite lågt där, så att säga. Var det något i deras rapport som du förvånas över? Nej, jag tycker inte det. Men jag kan ju inte, liksom någon annan, kunde ju inte förutse exakt vad som kommer i deras rapport. Så att jag tror att väldigt många har läst den där rapporten med ganska öppna ögon och ödmjuka ögon. Och jag upplever inte, vi har haft en workshop i VO Trafik kring rapporten då, och jag upplever inte att det är särskilt mycket ifrågasättande eller något sånt där, utan mer att liksom säga, ja, konstatera att ja, det där är Transportstyrelsens syn på det hela, och nu är det vårt jobb att göra olika analyser och tala om generellt i Trafikverket kring den här typen av utvecklingsarbeten, hur vi ska jobba för att det inte ska hända igen då.
Hur tas de här erfarenheterna eller bristerna då som både du och Transportstyrelsen har identifierat? Hur tas de om hand? För visst har du nu en roll i det fortsatta utvecklingsarbetet för MPK? Eller är det här liksom efterbördsarbetet något som helt ligger utanför MPK? Ja, frågan gäller ju Transportstyrelsen då. Då ska man tänka på att de riktar sig alltså till Trafikverket. De konstaterar att Trafikverket bör jobba mer med ett antal olika områden då. De riktar sig inte mot projektet MPK särskilt. Projektet MPK var väl kanske då ett symptom på det hela. Men då så finns det en arbetsgrupp i VO Trafik som leds av en uppdragsledare som har rollen att samordna det som vi nu är ombedda att göra, att visa på en rotorsaksanalys, varför det blev som det blev och vad vi avser att göra strukturellt för att det liksom inte ska, för att vi ska klara liknande projekt i framtiden. Det handlar väldigt mycket om saker som är kopplade till säkerhetsarbetet då. Du nämnde VO Trafik, jag vet de flesta av våra lyssnare vet säkert vad vi menar då, men verksamhetsområdet trafik, det är inom det verksamhetsområdet vi bedriver trafikledning och trafikplanering bland annat. Så har vi fått det sagt, men Öffe var ju inne och tangerade lite grann frågan om att du också har en roll i det fortsatta utvecklingsarbetet för MPK, det som väl heter MPK fortsättning, och vad är fokus där? Ja, alltså fokus är ju det har varit från början och det fortsätter ju, det är ju att stabilisera och vidareutveckla är målen. Så då får man säga att det är det som är fokus. Och där kan man ju säga att det är ju rörlig materia vi håller på med i projektvärlden och det har hänt väldigt mycket sen den här utredningen jag gjorde, sen jag presenterade då. Och där vill jag väl säga att det är ett stabiliseringsarbete som är, hur ska jag uttrycka det, riktigt imponerande. Jag har ju fortfarande liksom en extern blick. De själva kanske inte tycker att det är så märkvärdigt, men jag vill nog säga det att från ett negativt läge 2023 till att få den stabilitet som ändå nu är den senaste tågplanen, det måste jag ändå säga visar på en ganska hög lednings- och utförandekompetens i projektet. Det är liksom, det känns som att nu är det en ny nivå på det hela. Och nu är det liksom nästa utmaning för de kommande åren som vi håller på med då. Så att fokus nu då, det är väl att få bra ordning på förhållanden till att börja med det som har varit en utmaning under flera år. Utveckling och förvaltningssidan då och supportsidan. Det är att lyfta utbildningarna till en nivå genom att få dem närmare in i projektet och styrningen där. Att få våra interna och externa användare aktivt delaktiga i de kommande lösningsförslagen. Och sen då naturligtvis inte minst då att integrera det alltså alla Trafikverkets säkerhetsföreskrifter som är relevanta i de, vad ska vi säga, ordinarie arbetssätten och flödena i projektet. Det skulle jag säga är de stora fokusområdena. Och då ska man säga att det är sånt som, det är ingenting som har påbörjats nu eller sedan 2 månader tillbaka eller kopplat till min rapport eller sånt där, utan det är någonting som har hållits på med sen senaste året. Särskild händelse där, men jag tycker mig möta 2 olika begrepp här. Något som vi kallar för MPK-fortsättning men också något som vi kallar för MPK-kraftsamling. Hur skiljer sig de 2 delarna åt? Är det 2 projekt? Nej, utan MPK-fortsättning är projektet. Det är liksom det som har ansvar för tid, kostnad, kvalitet och själva genomförandet. Och så kan man säga att kraftsamlingen, som någon sa, det är en företeelse. Den liknar mycket hur vi nog skulle vilja att vi skulle ha väldigt många projekt som låt oss kalla en operativ styrgrupp då, där man jobbar väldigt mycket med att ge projektet rätt förutsättningar löpande i det operativa arbetet. Det kan handla om att se till att resurssäkringen fungerar, att olika aktörer utanför projektet, utbildningarna fungerar, angränsande system fungerar. Alltså det är ju så många kopplingar utåt från projektet och beroenden. I en annan organisation kanske hade hetat en arbetande operativ styrgrupp som sopar rent för projektet så mycket som möjligt i omgivningen och förutsättningarna. Så att det är 2 olika saker. Men de behövs, kraftsamlingen. Det får jag säga i intervjuerna, det var väl en framgångsfaktor varför tågen rullade ändå 2023. Det har ju varit en del i varför det här
lyftet som jag ändå måste säga har varit med om senaste året. Varför det har varit att det har varit ett projekt som har jobbat, men det har också varit en kraftsamling som har, och väldigt många andra människor som har jobbat för att hjälpa projektet. Hur kommer dialogen att ske med järnvägsföretag och entreprenörer etc. här i NPK fortsättning? Med tanke på då också att kommunikation och dialog har ju lyfts fram som en brist under införandet. Just nu så finns det, vad ska jag säga, det finns på olika nivåer. Det finns på operativ och taktisk nivå, något som, det som kallas för tekniskt användarforum eller användarforum. Och sen finns det ett dialogforum mer på taktisk nivå och, sen, och även lite strategiskt. Så att där finns det ganska bra kommunikationsvägar etablerade. Det som är utmaningen, det som jag sa då, det som liksom projektet kommer jobba mycket med nu, det är just att gå till en verklig samverkan när det gäller vad är det vi ska göra framåt nu. Vad är de utvecklingsområden som planeras nu för kanske inte så mycket 2024, men tiden därefter, delvis påverkan på 2024 också. Att då ha med sig järnvägsföretagen och entreprenörerna på samma sätt som våra interna användargrupper. Dels i skedena innan du drar igång ett utvecklingsområde, men även då när du ska ta emot ett utvecklingsområde. Är vi på banan? Ser vi på samma sätt? Där hoppas jag att vi kommer märka en skillnad under det här kommande året. Det kommer ta lite tid och så. Det kanske inte blir exakt rätt i början och så. Men målet är ju tydligt att det är samverkan med, aktiv samverkan med användargrupperna. Om vi har den här lite längre horisonten då, men finns det ändå några nyheter eller releaser eller någon sorts milstolpe som kommer märkas redan under 2024? Nej, jag tycker att det är fel att lyfta fram någon speciell, utan det är verkligen att stabilisera och fortsätta. Och det kommer ju ett antal utvecklingsområden och så vidare. Men det är klart att efter 2024, jag tror att det är viktigt nu att lyfta blicken och verkligen, oavsett hur det kommer att ske, men kopplingen till TTR och det vi kallar för TAF-TAP, lagstiftningarna och så vidare, Europastandarden och sådana saker, den kommer ju bli extremt viktig oavsett hur den kopplingen sker. Och den tillsammans med det 30-40% utvecklingsarbete som återstår för att liksom de olika mervärdena ska kunna, för att vi ska kunna möjliggöra dem. Det är väl det som är grejen nu framåt. Men först har vi en etapp, slutet av 2024. Och sen så planerar vi nu för en fortsättning då, som naturligtvis ska godkännas av lednings- och styrgrupper och sådana saker som handlar fram till i projektform 2027 ungefär. Se där, det är alldeles uppenbart att vi kommer att behöva prata med dig igen. Det hör jag det. Christian Ljungdahl, stort tack för att du tog dig tid till Järnvägspodden. Tack så mycket. Jaha, vad har du för intryck från det här samtalet? Ja, men jag fick ju lite hjälp här i alla fall att få reda ut de här begreppen. Kraftsamling och fortsättning som efterled till förledet NPK. Då, vad som är vad och vad som är projekt och vad som har varit ett stöd och sådär. Jag tyckte också, man pratar om underhållsskuld ibland. Nu fick jag ju också lära mig begreppet innehållsskuld. Det var lite nytt. Jag tycker annars att det var positivt också att höra Christian försöka boosta liksom alla som har jobbat och slitit med NPK och liksom verkligen lyfta hur mycket som har gjorts under 2023 och fram tills nu. Att liksom man har gått från ett, ja, men det var ju ett läge där man som sagt var farhågor om det överhuvudtaget skulle gå några tåg tills det är ju faktiskt nästan framfördes 1 miljon persontåg och lite rätt många 150 000 godståg och sådär. Så att ja, men vad är din bild av stabiliteten då? Ja, men det är som Christian har varit inne på, det är ju stabilare nu. Sen så, jag vet, vi har varit inne på det här tidigare under fjolåret när vi pratade med folk som satt i tåg på den processen bland annat och sa att ja, men nej, men nu behöver vi inte starta om varje gång vi har laddat upp en graf eller hur det nu var liksom. Åh, det är så att vi har ju tagit framåt, så man ska komma ihåg från vilken nivå vi gick. Men helt klart är det ju att stabiliteten är mycket bättre och inte minst så visar det sig ju i, ja, men, i att revisionsprocesserna till exempel ligger nästan precis där de ska ligga nu liksom, med den framförhållning man ska ha. Så att, jo, men helt klart mycket stabilare. Så. Har du någon bild av eller liksom kartbilden där? Vi säger ju alltid i många sammanhang att det är så många olika beroenden och kopplingar till underliggande system och sådär. Alltså hur många kopplingar finns det?
Ja, men det är väldigt många, och vi pratar ju liksom alltså, dubbla siffror förstås. Så jag kanske till och med att vi är uppe på tresiffrigt, det vet jag inte riktigt. Alltså sen är det väl långt ett snöre. För att jag menar, vi har ju beroende till ett system som sen i sin tur för ett annat. Räknas det som alltså flera, eller kan det räknas till de första instanserna som påverkar det? Ja, men apropå snören då, hur långa de kan vara. Det finns ju ett rätt långt snöre som heter TTR. Påminn mig om de här tre ställiga förkortningarna nu då, TAF, TAP och TTR. Lite, vi är tillbaka där vi började någon gång 2018-2019 med förkortningsbingon, tror jag. Precis. Och, ja, vad fasen ska jag börja? TAF och TAP. Det är ju två olika. Jag går till med en ny förkortning där också. TAF och TAP är två så kallade TSI-er. Och TSI, det är en Technical Specification for Interoperability, som är delar av EU-direktiv att följa för att bli mer interoperabel. Är det SERA det finns, då vi pratar om som direktiv, eller finns det ytterligare? Om TAF-TAP delar SERA eller inte törs jag inte svära på, men det skulle kunna vara det. Men det finns alltså tekniska specifikationer för alltså plattformar och sådana här saker också. Men i det här, i de här TSI-erna då, TAF och TAP, står för Telematic Application for Freight och Passenger Train. Och de beskriver då hur man ska hålla ihop ett tåg från ansökan till genomförande och uppföljning, till exempel genom tågnummer. Så det är liksom TAF och TAP. TTR står ju egentligen inte för vad projektet heter längre. Från början så var väl det typ timetable redesign, tror jag. Men det TTR har vi pratat om mycket i podden tidigare. Man kan lyssna bakåt och höra mer om det. Men det är ju ett projekt som Railnet Europe, RNE då, driver för att grovt förenklat och utveckla en mer förutsägbar, robust och ändå flexibel tågplaneprocess, LTP. Vilket i slutändan påverkar järnvägsnätsbeskrivning, JMB, trafikeringsavtal, TRAV och just nu en ganska matt programledare, PL. Dina tankar om samtalet med Christian då? Helst gärna förkortningsfritt då? Jag ska försöka. Ja, men om utvärderingen i sig så finns väl inte så mycket att tillägga. Jag håller med om det du sa i samtalet om att det är en öppen och transparent rapport. Personligen så hade jag tyckt att det har varit spännande att se en utvärdering av hela projektet, alltså från 2014-15 där, när det liksom startade från början. Men det är ju ganska mycket egenintresse egentligen. Annars är jag förstås mest spänd framåt, alltså efter att man kommer igenom stabilisering och så vidare. Alltså när börjar man prata nyttorna jämfört med vad som fanns innan? Så jag blir lite överraskad över att höra att man siktar på att fortsätta i projektform fram emot 2027. Så att det är väl lite sådana där reflektioner. Men som sagt var, det ju fortfarande värt att återkomma till. Så, ska vi ta och blicka framåt en stund nu? Ja, men det gör vi. Tågtelegram. Men först bakåt igen då. Så vitt vi kan se var ju rubriken när vi pratade om punktligheten för december. Bästa dag i december, det blev nyårsafton då punktligheten faktiskt var 95%. Men annars tror jag vi får gå tillbaka till 2010 för att hitta motsvarande låga nivåer för persontågens punktlighet. Då. Utfallet då, men fortsatt brasklapp om att siffrorna är preliminära, så stannade persontrafiken på en punktlighet om 83,4% och godstrafiken på 62,9%. Ska man hitta en ljuspunkt så är det kanske att det trots allt ändå framfördes fler tåg i december än vad det gjorts någon decembermånad tidigare. Jag tänker, som sagt, det är inte så illa pinkat för ett år där det fanns farhågor om att det inte alls skulle gå att köra tåg. Nej, det är ju inte illa pinkat av en trähäst. Järnhäst. Ja, precis. Men, och sen ska vi komma ihåg, det finns brasklappar kring siffrorna på antal. För det kan vara lite definitionsfrågor kring hur många tåg som har gått, ska vi komma ihåg. Så vi lämnar den också. Jag kan förutom, få vara glad ett tag i alla fall. Ja, men var glad. Det är liksom, de har ju ändå gått hur den är, det ska vi väl säga. Men igen då, jag sa ju att vi skulle blicka framåt. Vad sägs om Trafikverkets inriktningsunderlag som kom för ett par veckor sedan? Tänker jag, ska jag prata om den också? Spännande tycker jag, med fokus på underhåll. Det känns som en fråga verkligen i tiden. Vi har ju ett stort regeringsuppdrag som puttrar på, och det kommer väl en ny underhållsplan snart också. Så att det där känns ju spännande, fokuset här på att vårda det vi har. Dessutom fanns det ju en tydlighet kring vikten av och en tidplan där för utbyggnaden av ERTMS. Effektivare nyttjande av anläggningen var ju också en fråga som lyftes, bland annat genom en förslag på en differentierad banavgift utifrån banornas olika kapacitetsutnyttjande. Och så tyckte jag mig se att en av dina frågor, om vi säger så, också lyftes fram, alltså datadelning då, som en förutsättning för att kunna dra nytta av, ja, men allt inom digitalisering.
Ja, det är branschens fråga. Jag råkade bara vara med och driva det projektet ett tag. Så, men absolut, det är spännande att det ändå kommer upp i inriktningsunderlaget. Jag håller helt med. Det ska också bli sjukt spännande att få höra vad omvärlden tycker, alltså när omvärlden har hunnit läsa det här mer noga. En del kommentarer har jag hört, men det ska bli spännande. Apropå omvärld, eller i en annan omvärld, så kan vi väl konstatera att inom Europe's Rail nu finns ett uppdrag i syfte att förbättra nyttjandet av det europeiska järnvägsnätet. Och det ska återkommas genom att förse järnvägsindustrin med digital tillgång till automatiserade och harmoniserade lösningar för en gemensam europeisk kapacitetsplanerings- och trafikledningssystem som dessutom ska vara interoperabelt, som jag var inne på nyss, och motståndskraftigt. Mm, känns som MPK 2.0 eller 5.0. MPK goes Europe. Absolut, så är det. Man har ju tittat väldigt mycket i Europa på vad vi har gjort här, inte minst det som var ledorden från början i MPK med successiv planering har ju varit väldigt underlupp kopplat till TTR också, som vi var inne på. Så. Är det för att du börjar bli riktig Jönköpingsbo nu i en annan del av omvärlden? Är det liksom din tolkning av en gammal fredalåt på något sätt? Ja, precis. Det var så jag tänkte. I en annan omvärld så har jag nog. Så. Men så en bredare omvärld tänkte jag mig. Jag vet inte hur det lät. Du får väl klippa om det lät för konstigt. Så. Det är därför jag kan babbla på här. Men forskning var jag inne på också. Och vill nämna nyheten Pods for Rail, som alltså inte handlar om järnvägspodden, det skulle man kunna tro, utan små självkörande järnvägsfordon. Så. Superintressant, och det och mycket mer om forskning kan man läsa mer om på bransch.trafikverket.se. Det är mycket om forskning att läsa där. Det känns ju som att det här som vi kommer in på nu, det är en hel del komplexa projekt. Många hade MPK många beroenden, så kanske det här har ännu fler, vad vet jag. Men komplexa projekt, dit får vi nog ändå räkna in Västlänken. Även om jag nu kanske är part i målet som boende i Göteborg. Men efter ett lång tid av svarta rubriker så tänker jag att det är bra att balansera det här genom att berätta att projektets deletapp Centralen den 30 november faktiskt vann en utmärkelse för hållbar infrastruktur. Och det gjorde man tillsammans med NCC. Vi ska bara ta oss ner i den där tunneln snart, tänker jag. Precis, det ska vi ta och göra. Nu tar vi oss ur den här tunneln som är det här avsnittet, tänker jag. Ja, men jag säger det igen, även om det har varit vitt ute i stora delar av landet har det varit en mörk tid. Våra tankar går såklart särskilt till anhöriga och kollegor till den förare som så tragiskt omkom. Men även till alla de som sliter med att få Malmbanan framkomlig igen. Och såklart alla andra som i spår av snö och kyla håller anläggningen igång. Vi ska ju inte bara titta bakåt, då, men det känns ju som att jag har mycket att hålla koll på. Jag ska slänga ett öga på den här nyligen presenterade verksamhetsplanen, tänkte jag, och se vad vi kan hitta där som borde lyftas i denna podd. Och så kommer ju som sagt en underhållsplan nu snart, och i februari dessutom det här regeringsuppdraget om effektivare, eller åtgärder för ett effektivare underhåll. Och i mars, som vi var inne på i samtalet med Christian, då ska alltså vi svara på Transportstyrelsens olika findings kring införandet av MPK. Och vad av allt det här vi ska prata om nästa gång, det får bli en överraskning. Har du som lyssnar egna tankar, så tveka inte att höra av dig till janvagspodden@trafikverket.se. Med allt det sagt så säger jag på återhörande i februari. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.